Men en av de närmar sig mig, du blir skräckslagen och främt jag som en hind. Och när en av dem rör vid dig, vet du hur jag försvarslös vid kvinna, eller hur? Ja. En annan gång kanske. Min migräna. Men jag ställer ingen omkänning. Det är ju när jag glömde det galiska folkets vänner och det blindas vänner och druvplockarnas vänner. De räknar med mig. Redan eftermiddag. Dagen flyr. Sakta men säkert. Blekblå leende. Alla hålls kall. Men nu stryker jag från min lista. Kommittén för bevarandet finns ett klosterkyrka. För ordförande där ett svin som tog jag sällan vid allt för ljudligt.